från pianospelet helt naturligt medan Wertheimer och jag gav upp pianospelet. Wertheimer lät auktionera bort sin Bösendorferflyger i Dorotheum. Jag gav en dock bort min Steinway till en 9-årig lärardotter från Neukirchen bei Altmünster för att slippa pinnas av den längre. Lärarbarnet förstörde på kort tid min Steinway. Detta faktum smärtade mig.